Jag är på Mauritz Widfors, Arlanda stad. Det känns som man borde skaffa klippkort här, för nu är jag här väldigt, väldigt ofta. De har ju en vapenauktion som går kontinuerligt året runt, och det här gamla arvegodset tar bara plats i min garderob, så jag ska göra mig av med den. Tjena Anders! Tjena, god morgon. God morgon. Jag vill göra mig av med den här. Och det är en engelsman, en gammal Webley & Scott. Väldigt tidigt 1900-tal på den här. Patronläget är ju 65 i den här, så att man kan i princip inte hitta övningsammunition och sånt till den här idag. Och öva med den, för att all den ammunitionen är 70 idag. Ja, spången sitter lite lös på den här. Det hör man. Det skallrar lite. Skallrar lite. Vi kan ta en pipa som är, jag tror är helt fräsch här. Så får ni höra skillnaden. Oj. Så det låter som en kyrkklocka. Mat- och sovklockan ringer. Ja. Och det är skillnad mot den här då, som vi tar den igen. Ja. Det finns ingen klang, det är en vibration i den, och det betyder att spången sitter löst. Det är också en spricka på kontangen, väldigt vanligt. Det händer ju då att helt enkelt när man har skjutit mycket med den, så här ligger trycket, här ligger belastningen på mot trä mot metall. Och när det plattas till här helt enkelt med åren, så börjar den klyva bak i tangen. Och det är väldigt många gamla bössor som har börjat spricka. Nackdelen med den här typen av vapen idag, det är ju att det finns en begränsning på ammunition. Speciellt övningsammunitionen då, som i princip alla övningsammunition är stål idag, för vi får bara skjuta det på svenska skjutbanor. Och de är ju 70 långa, och då stämmer inte det här patronläget. När patronen skjuts och fläks ut, den så kallade stjärnstukningen, så får stjärnstukningen inte gå över den här kanten. Här. Och är det här en 70 nu, den här patronen är 70 och det här är 70 patronläge, då kommer den här stjärnstuken läggas in till den här kanten precis. Men går den över kanten, då bildar den en tratt som blir lite för trång, och då får man ett ökat gastryck bakåt. Nästan alla moderna bössor som görs idag har ju 76 patronläge i sig. Och 76 är inte bara för att man ska stoppa i de här långa patronerna, utan det är för att stålhaglen ska kunna accelerera lite grann innan de möter den här förträngningen som pipan ger. Det är som en friflykt i en studsare, om man känner till det. All right. Men jag vill ändå göra mig av med den här, för jag tycker den tar plats i min vapengarderob, som det heter, och jag gör plats för annat. Så att, vad skulle du gissa att jag skulle kunna få från den här pjäsen på en auktion? I det här skicket som den är, kanske runt 2000 kronor. Någonting sånt. Det är pengar det med. Absolut, det är bättre att du frigör en plats i vapenskåpet och köper något annat. Ja, jag tar hellre 2000 än att bara ska och skrota den. Självklart, tycker jag man ska göra. Ja. Absolut. Mauritz Widfors auktion skiljer sig lite grann från de övriga, va? Ja, vi jobbar ju kontinuerligt, så varje vecka lägger vi ut vapen som vi får in. Så vi lägger ut vapen när de kommer in här. Om den här kommer in idag, så skriver jag texten på den här. Vi lägger ut den här på auktionen. Sean som ansvarar för auktionerna i huvudsak fotograferar den här, vi lägger in den i vår dator och allting sånt, med licenser och allting sånt. Och så går den ut på onsdag. På auktionen. Sen ligger den ute i 14 dagar. Och efter 2 veckor så är den, om vi sätter den här till exempel i 2000 kronor ett utrop, och sätter vi en bevakning på 1000 kronor, det betyder att du säljer inte den här under 1000 kronor. Det är din gräns, du vill inte sälja den under 1000. Sätter vi 1000 kronor i bevakning. Och bjuder någon i det här fallet då, vi säger 1800 kronor, då kommer bössan att säljas. För det. Ja, strålande. Så att det går rätt fort det här. Ja. Du lämnar in den, det tar 2 veckor, så säljs den. Och har den då sålt, så tar det ungefär 2 till 3 veckor till, så har du dina pengar. Så inom en månad så har du pengar, så är vapnet sålt, det är avregistrerat och du har dina pengar. Då så. Nu ska jag och Anders bara skriva lite papper. Sen ska jag packa ihop grejerna, för imorgon bitti är det krockjakt. Och sen så om några veckor kanske kommer in lite stålar på kontot. Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Jakt är jakt. Vi jagar svartfågel
Och vi är med Kråkmicke, One Shot Mike och det finns många smeknamn, jag kommer inte ihåg alla, men det var många. Jag tror det var dem faktiskt. Ja, okej. Vi är i Sörmland och det är årets sista dag faktiskt på kråkjakten. Ja, det stämmer. Micke har varit här och fixat gömslet igår kväll. Men vi var här innan det blev ljust och skickade upp den där uven i tallen. Trädet kanske är 15 meter bort, men tallen sitter uven sitter ganska högt upp. Och tanken är ju då att de här kråkorna framförallt ska bli skitsura på den där uven, för den har faktiskt en kråka i klon. Så ska de komma hit, bli arga och så ska vi skjuta dem. Det är planen. Det är planen. Ja, just det. Ja. Vi får väl se hur det går för dig, men det är planen. Du har saknat, du har ingen slips. Jag har slips. Jaha. Det är alltid så. Sista dagen när man gör kråka varje säsong, då har man slips. Då har man slips. Men jag har inte slips. Du har inte slips, vänta. Så jag misstänkte ju att du hade koll på det. Så jag tänkte att du skulle få välja här. Den här. Jag har fått min kära sambo. Jag tror det är krickor, jag vet inte. Den är ju rätt så... Den här är lite mer vulgär. Men, kolla här. Ja, fin present jag har fått. Purdy. Jaha, men fast det är liksom, Det är ju liksom Big lite Five. Ja. Slipsen. Jag tycker den här var fin. Men då får du sätta på den. Ja, du får den, absolut. Okej, tack. Ja, men man kan ju inte liksom hålla på och gå emot traditioner. Är det slipstradition så är det ju. Jag menar det. Det är otroligt viktigt faktiskt. Så, är det bra så? Det var jättefint. Ja, mycket bra. Så. Kommer en kråka ner här. Nu får du göra redo den där. Sänker sig. Nu får du vara med. Shoot. Och där var den. Shoot. Det där... Den var snabb. Ja, precis. Men det som är nu då. Nu har du 2 skott kvar. Ja. För när man har 3 bomskott då är det skottförbud i 10 minuter. Okej. Skitsura. Nej, det skapar ju dyrt den ena där. Högt, vet du. För högt. För höga. På den, nej. För högt? Nej, nu dyker den. Jaha, tänker du. Vad är det du står och håller i näven då? Jo. En Fabvarm XLR Composite. Italiensk bössa. Gasomladdad med otroligt snabb och rapp mekanism så det går fort. Om man har snabbt finger så går det sjukt snabbt att trycka av många skott om man nu känner för det. 2% såklart när man jagar, men har man sportskyttelicens kan man stoppa i upp till 8 stycken i magget. En av de få bössorna som faktiskt klarar att skjuta stålhagel med full trångborrning. De trycktestar sina piper till otroligt höga tryck på Fabbarn. Mycket trevlig bössa, en bra skjutmaskin, styktålig, det gillar jag. Man kan liksom inte vara så jävla rädd om grejer. Det är finare. Ge mig ett varv. Och igen. Snyggt skott. Tack. Stå och skrik som att du har stenlunga i en jävla pipa. Lite halvrandom i hopp om något annat. Det är modellen. Ja, precis.
Jag säger som jag brukar säga, var du tvungen att kladda på den där? Det var inte många hundradels sekunder mellan våra skott. Nej, det var det inte. Men du var först. Jag var först. Men det är ju kul att komma två också. Det var fint han kom. Ja. Det var helt perfekt. Ja, det där var perfekt. Ja. Det blir inte bättre. Lite. Det närmar sig. Jag tycker det låter katastrof. Här är sjukt bra just när det är lite så här krångliga lägen, alltså ett trångt gömsle. Om man ska stå så här, då det här anläggningen känns ju inte normalt på något sätt. Och då är det rätt bra med en rödpunkt tycker jag, för då behöver man inte vara så noga med anläggningen. Och det blir mycket så här, man står så här och så kollar man och så ner och kollar och ner och då bara, ser man bara pricken. Då behöver man inte vara så orolig för exakt var kinden hamnar på kolven. Och tycker man att det är krångligt att skjuta in den här, och normalt sett så brukar man ju bara kunna titta genom pipan och se. Det blir svårt med sån här, då får man ta loss systemet, ta ur pipan, sätta på den här. Så tar man en hagelpatron och så knackar man ur tändhatten ur den. Så stoppar man in, då får man ett sånt här litet hål som man kan titta rakt igenom. Och då kan man titta exakt var pipan siktar och så kan man ratta in den och sen kan man testa det. Ett tips från coachen. Plötsligt så börjar det flyga lite klockor och kommer de en och då. Två, ibland en, ibland fler. Och ibland kommer fågeln här. Pass på. Höger, vänster. Oj. Den var lite för hög. Ja. Men vet du vad jag fick i näsan? En tomhylsa. Nackdelen med halvautomaterna, det är ju att liksom passgrannen så att säga, med skytten till höger får ju tomhylsorna i facet och även kameramannen. Fördelen är ju såklart att du slipper stå och bryta bössan hela tiden. Stå och peta i bulor i en bössa med pipan riktad uppåt är inte det lättaste. Så ja, där är väl... Man får ta lite helt enkelt. Man får ge i snabbhet och säkerhet om man får ta komfort. Eller man får rätt sätt ta varma tomhylsor i myllet. Nej, helvete, så ja, snyggt. Ja. Vänta. Jag kommer. Ja, nästa dag. Vänta, han går runt. Snyggt uppföljningsskott. Tack. Mycket bra. Jag skrek lite så den fick en till. Ja, det var jättebra. Tack. Och det syntes tydligt att du träffade där skottet. Andra ja. Ja, det har varit väldigt dunmål. Vet en sak? Fick en till tomhylsa i huvudet. Vi kanske ska bygga någon typ av faceplate. Sådana här som baseballspelare har när de står och ska slå. Så har de liksom en platta för ena sidan av facet. Ja, det var snyggt. Den där var ju riktigt sur. Ja, skitgrinig. Den kom fan på 3:e varvet tror jag. Ja. Så, tomt. Då så.
det var det hela. Inte jättemånga, men vi har väldigt fina streck och det har varit en del fina skottchanser ändå. Vi går ut och kikar lite hur mycket vi har. Vi ska lägga upp och samla ihop allt vilt och rasta voven. Ja. Några fåglar fick vi allt ner. Ja, absolut. Och Aska har fått upp springa och rapportera lite. Vi har några kvar att hämta. Men du, vad kul det var att hänga lite igen. Det var länge sedan. Absolut, nej men det var kul. Det gör vi om tycker jag. Det tycker jag. Ja. Vad ska vi göra nästa gång då? Jag vet inte, vi ska nog jaga någonting. Någonting, ja. Kanske lite gås eller någonting. Det kan vi göra. Duvor kanske? Duvor är kul. Men kråka är roligast. Ja. Du, ja. Hörrni, en härlig dag ändå. Hörrni, måsarna är fortfarande. Men Aska rapporterar resten så ska ni få kolla lite på vad vilterianerna hittar på för någonting gott idag. Micke, tack för idag. Tack för idag. Bra lockat. Tack.